Lektion 1. Natur och djurliv. Titta på den ståtliga blåhägern. Den är magnifik. Ja, de är så graciösa fåglar, särskilt när de fiskar i sumpiga pölar. Jag tycker det är fascinerande hur de jagar mat. Ja. De är tålmodiga jägare som väntar på det perfekta ögonblicket att slå till. Visste du att dessa fåglar spelar en viktig roll i ekosystemet? Absolut. De hjälper till att kontrollera fiskpopulationerna och upprätthålla balansen. Och det de äter smälts för att ge näring åt växterna här omkring. Korrekt. Allt är sammankopplat till sin natur. Jag älskar hur varje varelse har sin roll. Ja. Även de minsta insekterna bidrar till miljöns hälsa. På tal om insekter, jag lade märke till några fjärilar som fladdrade i närheten. De är vackra. De hjälper också till att pollinera blommor. Naturen arbetar verkligen i harmoni. Det gör det. Varje art är beroende av andra för att överleva. Har du någon favoritfågel förutom blåhägern? Jag älskar den färgglada kungsfiskaren. Deras livfulla färger är fantastiska. Kungsfiskare är förtjusande. Jag tycker om att se dem dyka efter fisk. Ja. De är otroligt skickliga på att fånga sitt byte. Jag undrar hur många olika fågelarter som finns i det här reservatet. Det finns förmodligen dussintals. Var och en bidrar till mångfalden av liv här. Det får mig att uppskatta naturen ännu mer. Ja, verkligen. Att spendera tid utomhus hjälper oss att få kontakt med omgivningen. Borde vi fortsätta utforska för att se vilka andra vilda djur vi kan hitta? Absolut. Jag är exalterad över att upptäcka fler gömda skatter i naturen. Låt oss gå tysta. Vi vill inte skrämma fåglarna. Bra idé. Tålamod är nyckeln när man observerar vilda djur. Jag ser fram emot vad vi får se härnäst. Lektion 2. Hitta stresslindring. Jag skulle definitivt behöva lite stresslindring i mitt liv. Jag förstår. Vilka metoder har du funderat på för avslappning? Jag har hört att eteriska oljor kan vara ganska lugnande. Det är det. Aromaterapi är ett fantastiskt sätt att varva ner. Var kan jag köpa dem? Du kan hitta eteriska oljor i hälsokostbutiker eller online. Det låter enkelt. Har du några favoritdofter? Jag älskar lavendel. Den är otroligt lugnande. Jag har hört att lavendel också hjälper mot sömn. Ja. Det skapar en fridfull miljö för avkoppling. Vad sägs om andra metoder för stresslindring? Har du någonsin provat meditation? Det kan vara mycket effektivt. Jag har funderat på det men aldrig riktigt bestämt mig. Det är värt att försöka. Även några minuter om dagen kan hjälpa. Jag ska kolla på meditationsappar. De kanske kan vägleda mig. Det är en jättebra idé. Många appar erbjuder fantastiska guidade sessioner.
Hur är det med fysiska aktiviteter? Tycker du att de är hjälpsamma? Absolut. Träning är ett fantastiskt sätt att minska stress. Vad tycker du om att göra? Jag älskar yoga. Det kombinerar rörelse med mindfulness. Jag har alltid velat prova yoga. Är det svårt? Inte alls. Det finns klasser för alla färdighetsnivåer. Jag kanske går med i en nybörjarkurs. Det vore en bra början. Du kan utvecklas i din egen takt. Jag uppskattar alla dessa förslag. Varsågod. Kom ihåg att prioritera egenvård. Jag kommer definitivt att avsätta tid för avkoppling i mitt schema. Det är den anda som gäller. Du förtjänar att må så bra som möjligt. Tack för uppmuntran. Jag ser fram emot att utforska dessa alternativ. Lektion 3. Effektiv kommunikation på arbetsplatsen. När man kommunicerar med kollegor är tydlighet avgörande. Jag håller med. Vi måste anpassa vår kommunikationsstil till vår publik. Precis. Olika människor reagerar bättre på olika tillvägagångssätt. Ja. Vissa föredrar direkt information, medan andra uppskattar en mer detaljerad förklaring. Hur brukar du närma dig det? Jag försöker först bedöma deras preferenser. Det hjälper mig att skräddarsy mitt budskap. Det är smart. Har du någonsin stött på kommunikationsutmaningar? Visst. Missförstånd kan uppstå, särskilt i e-postmeddelanden. Jag vet vad du menar. Tonen kan lätt misstolkas. Precis. Jag lägger ofta till en vänlig hälsning för att ange en positiv ton. Det är en bra strategi. Hur är det med möten? Jag uppmuntrar alltid till öppna diskussioner. Det främjar samarbete. Det gillar jag. Alla borde känna sig bekväma med att dela sina tankar. Ja. Det kan leda till innovativa idéer och lösningar. Har du någonsin behövt hantera ett svårt samtal? Det har jag. Det är viktigt att behålla lugnet och lyssna aktivt. Att lyssna är nyckeln. Det visar respekt och hjälper till att lösa konflikter. Absolut. Ibland vill folk bara känna sig hörda. Vad gör man om någon blir defensiv? Jag har tålamod och försöker fokusera på att hitta en gemensam grund. Det är klokt. Att fokusera på lösningar kan förändra samtalet. Ja. Det omdirigerar energin mot samarbete snarare än konflikt. Jag uppskattar dina insikter i detta ämne. Tack. Effektiv kommunikation är avgörande på alla arbetsplatser. Låt oss komma ihåg dessa strategier under vårt möte idag. Lektion 4. Samhälle och rättvisa. Har du märkt hur paramilitärt morden har blivit populärt på sistone? Ja, det är ganska slående. Det verkar återspegla en viss tuff stil.
Ja, visst. Men det väcker frågor om vilket budskap det sänder. Det gör det. Moden kan ibland spegla samhällsproblem, inklusive konflikter. På tal om konflikter, jag läste att rättsväsendet har använt större hänsynslöshet mot all handel i samband med våld. Det är en intressant poäng. Den visar hur lagen anpassar sig till samhälleliga utmaningar. Ja. Men löser den här metoden verkligen problemen? Det kan diskuteras. Vissa menar att hårda åtgärder kan leda till mer förbittring. Jag kan förstå det perspektivet. Människor kan känna sig marginaliserade av strikta tillämpningar. Precis. Det är viktigt att balansera rättvisa med medkänsla. En rättvis strategi skulle kunna leda till bättre samhällsresultat. Ja. Rehabilitering snarare än bestraffning kan främja förändring. Jag undrar hur dessa trender påverkar allmänhetens uppfattning om auktoritet. De kan skapa antingen förtroende eller misstro, beroende på hur människor känner sig behandlade. Förtroende är avgörande för en sund relation mellan medborgare och rättsväsendet. Absolut. Utan förtroende blir samarbete utmanande. Så, hur kan vi uppmuntra till en mer positiv dialog om dessa frågor? Öppna diskussioner och samhällsengagemang kan överbrygga klyftan. Samhällsprogram skulle kunna hjälpa till att åtgärda underliggande problem. Ja. Att stärka människor genom utbildning och resurser är avgörande. Det verkar vara ett komplext problem utan enkla lösningar. Ja, visst. Men att erkänna komplexiteten är det första steget mot framsteg. Jag uppskattar vårt samtal. Det ger klarhet i svåra ämnen. Jag känner likadant. Diskussioner som denna kan inspirera till eftertänksamma handlingar. Låt oss fortsätta utforska dessa frågor tillsammans. Lektion 5. Medvetna val. Jag tycker det är så lätt för mig att tanklöst öppna mina sociala medieappar. Jag förstår. Det kan bli en vana att kolla dem utan att ens tänka. Precis. Jag undrar ofta om det finns ett bättre sätt att använda min tid på. Har du funderat på att sätta upp specifika tider för att kolla dina appar? Det är en jättebra idé. Det kanske kan hjälpa mig att bli mer medveten. Ja. Genom att schemalägga kan du njuta av din tid online utan att överdriva. Jag skulle också kunna försöka hitta alternativa aktiviteter för att fylla den tiden. Absolut. Att läsa en bok eller gå en promenad kan vara uppfriskande. Jag älskade att läsa förut, men jag har tappat den vanan. Det är aldrig för sent att börja om. Du kanske återupptäcker din passion. Jag kanske börjar med kortare böcker eller artiklar för att komma in i det lite lugnare. Det låter som en perfekt plan. Korta läsningar kan vara väldigt tillfredsställande. Hur är det med dig? Hur hanterar du din skärmtid? Jag sätter dagliga gränser för mina appar för att hjälpa mig att hålla mig fokuserad. Det är smart. Tycker du att det är effektivt? Ja. Det uppmuntrar mig att engagera mig i andra aktiviteter.
Jag skulle behöva mer balans i mitt liv. Det skulle vi alla kunna. Att hitta den balansen är nyckeln till välbefinnande. Jag gillar tanken på att vara mer medveten om mina val. Mindfulness kan leda till mer givande upplevelser. Kanske jag skulle börja med en dagbok för att hålla koll på mina aktiviteter. Det är en fantastisk idé. Det kommer att hjälpa dig att reflektera över hur du spenderar din tid. Jag ska prova. Tack för uppmuntran. Varsågod. Jag kan inte vänta med att höra om dina framsteg. Här väntar medvetna val och fler meningsfulla dagar. Lektion 6. Kulinariska äventyr. Jag har provat traditionell mat från många kulturer. Det låter som ett fantastiskt äventyr. Vilket kök tyckte du mest om? Jag skulle säga att den marockanska maten var oförglömlig. Jag har alltid velat prova marockansk tagine. Hur var det? Den var fyllig och smakrik, med en perfekt blandning av kryddor. Det låter utsökt. Åt du det med couscous? Ja. Couscousen var fluffig och passade perfekt till grytan. Jag kan nästan smaka det. Vilka andra traditionella rätter har du provat? Jag njöt också av autentisk italiensk pasta i en liten by. Inget slår hemlagad pasta. Var det så gott som man säger? Det var otroligt. Såsen var så fräsch och pikant. Det måste jag lägga till på min lista över kulinariska saker. Det borde du. Hur är det med dig? Har du provat några traditionella rätter nyligen? Jag provade nyligen lite thailändsk gatumat. Det var en explosion av smaker. Jag älskar thaimat. Har du provat några kryddstarka rätter? Ja, jag åt en kryddig grön curry som fick mina smaklökar att dansa. Det låter fantastiskt. Jag njuter av balansen mellan hetta och sötma i det thailändska köket. Precis. Det är en kulinarisk upplevelse utan dess like. Har du någonsin provat att laga några traditionella rätter hemma? Jag försökte göra sushi en gång, men det var ett kladdigt projekt. Sushi kan vara knepigt. Hur blev det? Låt oss bara säga att det såg mer ut som en dekonstruerad rulle. Det var jättekul. Du hade i alla fall roligt när du gjorde det. Ja, matlagning ska alltid vara ett äventyr, även om det blir kladdigt. Jag håller med. Processen är lika viktig som resultatet. Dessutom ger oss fantastiska historier att dela. På tal om historier, vi borde försöka laga en traditionell rätt tillsammans. Det låter som en fantastisk idé. Vilket kök ska vi välja? Hur är det med grekisk mat? Jag har alltid velat göra moussaka. Perfekt val. Jag kan inte vänta med att dyka in i det kulinariska äventyret. Låt oss planera det snart. Jag är spänd på att se hur det blir. Lektion 7. Att uppskatta familjestunder. Jag försöker umgås med min farfar så mycket jag kan.
Det är underbart. Mor- och farföräldrar har ofta så många historier att dela med sig av. Ja. Jag går ibland på promenader med honom i parken. Det låter härligt. Att promenera tillsammans måste skapa ett fint band. Det gör det. Jag hjälper honom att gå när han har problem. Det är väldigt snällt av dig. Det visar hur mycket du bryr dig. Jag tycker om att höra hans berättelser medan vi promenerar. Mor- och farföräldrar har ett unikt perspektiv på livet, eller hur? Absolut. Hans upplevelser är fascinerande och ofta humoristiska. Jag kan tänka mig det. Humor är ett fantastiskt sätt att skapa kontakter över generationer. Han har alltid en rolig historia från sin ungdom. De berättelserna kan också lära oss värdefulla lärdomar. Ja. Jag lär mig så mycket av hans erfarenheter. Det är viktigt att uppskatta de stunderna tillsammans. Jag håller med. Jag önskar att jag kunde spendera ännu mer tid med honom. Kanske kan ni planera speciella utflykter tillsammans. Det är en jättebra idé. Kanske en picknick eller ett besök på ett museum. Ja. Nya upplevelser kan skapa bestående minnen. Det kommer jag definitivt att föreslå för honom. Jag är säker på att han skulle uppskatta omtanken. Det är skönt att veta att jag kan finnas där för honom. Absolut. Familjestöd är ovärderligt i alla åldrar. Jag hoppas kunna fortsätta skapa minnen med honom i många år framöver. Det är ett vackert mål. Njut av varje ögonblick. Tack. Jag ska komma ihåg att prioritera familjetid. Lektion 8. Effektiv projektledning. Att använda detta projektledningsverktyg har hjälpt oerhört mycket. Absolut. Det har gjort det enklare att delegera uppgifter och följa upp framsteg. Jag uppskattar hur organiserat allting känns nu. Ja. Det gör att alla tydligt kan se sina ansvarsområden. Har du märkt hur mycket effektivare våra möten har blivit? Ja, verkligen. Vi lägger mindre tid på att diskutera vem som gör vad. Det är en bra poäng. Vi kan fokusera på att lösa problem istället. Precis. Det främjar en mer produktiv atmosfär. Jag gillar också hur vi kan sätta deadlines och påminnelser. Ja. Det håller alla ansvariga och på rätt spår. Vilka funktioner tycker du är mest användbara? Jag älskar samarbetsverktygen. De gör det enkelt att dela feedback. Kommentarfälten är en livräddare. Det är de verkligen. Det minskar behovet av oändliga e-posttrådar. Jag minns när vi enbart förlitade oss på e-post. Det var kaotiskt. Nu är allt på ett ställe. Jag känner mig mindre stressad när jag vet att jag kan kontrollera framstegen när som helst. Det är en enorm fördel. Det ger en tydlig överblick över projektet. Tycker du att vårt lag är mer motiverat nu? Absolut. De kan se att deras bidrag gör skillnad.
Det är givande att bevittna våra gemensamma framsteg. Ja. Att fira små segrar stärker moralen. Jag är exalterad över att se hur vi kan förbättra oss ännu mer. Jag med. Ständig förbättring är nyckeln till framgång. Låt oss fortsätta utforska nya funktioner för att förbättra vårt arbetsflöde. Absolut. Det finns alltid något nytt att lära sig. Jag uppskattar hur tekniken kan förenkla vårt arbete. Lektion 9. Att välja rätt husdjur. Det finns många olika djur man kan ha som husdjur. Ja, det är fascinerande. Vilka tror du är de vanligaste husdjuren? Jag skulle säga att hundar och katter toppar listan för många. Absolut. De är älskade följeslagare av en anledning. Hundar är kända för sin lojalitet och energi. Ja. De blir goda vänner och kan vara ganska lekfulla. Och katter är ofta mer självständiga. Det är sant. De kan vara mer lättskötta än hundar. Har du någonsin funderat på att skaffa ett husdjur? Jag har funderat på det. Jag skulle gärna vilja ha en hund, men jag reser ofta. Det kan vara en utmaning. Hundar behöver mycket uppmärksamhet. Ja. Jag kanske skulle överväga en katt istället. De är mer anpassningsbara. Katter kan underhålla sig själva ganska bra. Precis. Dessutom kan de vara väldigt tillgivna när de vill. Hur är det med andra djur? Har du någonsin tänkt på att ha något ovanligt? Jag har funderat på att skaffa en kanin. De är bedårande och mjuka. Kaniner kan vara fantastiska husdjur. De har unika personligheter. Ja. Jag älskar hur de hoppar omkring. Jag har hört att marsvin också är populära. Det är det. De är sociala varelser och tycker om sällskap. Vad tycker du om reptiler som husdjur? De kan vara fascinerande, men de kräver särskild vård. Det är sant. Inte alla är förberedda på en orm eller ödla som husdjur. Precis. Det är viktigt att göra research innan man skaffar ett husdjur. Husdjur kan ge så mycket glädje, men de kommer också med ansvar. Ja. Det är viktigt att se till att du kan skapa rätt miljö. Jag beundrar människor som adopterar husdjur från djurhem. Jag med. Det ger djur en andra chans i livet. Kanske en dag ska jag adoptera en hund från ett djurhem. Det vore underbart. Du skulle ge ett kärleksfullt hem till ett husdjur i nöd. Jag ser fram emot den dagen. Husdjur berikar verkligen våra liv. Lektion 10. Att följa drömmar. Har du hört talas om den unga kvinnan som gav sig ut i den stora världen? Ja. Hon gjorde verkligen ett bra jobb. Det är ganska inspirerande. Jag beundrar hennes beslutsamhet. Hon presterade alltid sitt bästa. Absolut. Det krävs mycket mod att jaga sina drömmar.
Jag undrar vad som motiverade henne att fortsätta. Jag tror att hennes passion för sitt hantverk drev hennes resa. Det är logiskt. Passion kan vara en kraftfull motivator. Ja. Det driver oss att övervinna hinder och hålla fokus. Har du läst om några av de utmaningar hon mötte? Det gjorde jag. Hon mötte motgångar men lät dem aldrig definiera henne. Det är en så värdefull lärdom. Motståndskraft är nyckeln till framgång. Ja, verkligen. Det påminner oss om att misslyckande ofta är en språngbräda. Jag uppskattar hur hon tog tillvara på varje möjlighet. Ja. Hon var proaktiv i att söka efter erfarenheter för att utvecklas. Jag skulle gärna höra mer om hennes framträdanden. Hon fick strålande recensioner. Folk var fascinerade av hennes talang. Så fantastiskt. Den typen av erkännande måste kännas givande. Det gör det verkligen. Det bekräftar allt det hårda arbete hon lagt ner. Jag önskar att jag hade hennes självförtroende att följa mina egna passioner. Du kan. Kom ihåg att självförtroendet byggs upp med övning och erfarenhet. Du har rätt. Kanske borde jag börja i liten skala och bygga upp mig. Det är en bra strategi. Varje litet steg räknas mot dina mål. Jag ska ta dina råd till hjärtat. Jag kan inte vänta med att se dig lysa på din egen resa. Här är det dags att följa våra drömmar, precis som hon gjorde. Lektion 11. Upptäcka nya smaker. Jag upptäckte precis en ny citrusfrukt. Det kan bli min nya favorit. Det låter spännande. Vilken sorts citrus är det? Den kallas blodapelsin. Färgen är slående. Jag har sett sådana. Hur smakar de jämfört med vanliga apelsiner? De är sötare och har en antydan av hallonsmak. Det låter jättegott. Jag ska definitivt prova det. Du kommer inte ångra dig. De är perfekta till sallader eller desserter. Jag kan tänka mig det. Citrusfrukter ger rätter en sådan lister. Och titta på den här. Det är en pomelo. En pomelo. Jag har aldrig provat den. Hur är den? Det är den största citrusfrukten och har en mild, söt smak. Fascinerande. Jag måste lägga till den på min shoppinglista. Det borde du. Det är ganska uppfriskande, särskilt på sommaren. Jag älskar att upptäcka nya frukter. Det gör måltiderna spännande. Precis. Varje frukt har sin egen unika historia och smakprofil. Och att experimentera med dem kan leda till läckra skapelser. Har du någonsin gjort en fruktsallad med olika sorter? Det har jag. Det är ett färgglatt och gott sätt att njuta av frukt. Det borde jag prova. Det låter som en rolig aktivitet. Det är det. Dessutom kan du vara kreativ med dressingar och pålägg. Vad brukar du lägga i dina fruktsallader?
En skvätt honung och en skvätt lime förstärker smakerna verkligen. Det låter utsökt. Det ska jag komma ihåg att prova. Du kommer att älska det. Färsk frukt förtjänar lite extra kärlek. Jag är exalterad över att experimentera med alla dessa citrusfrukter. Jag med. Låt oss snart göra upp en plan för att laga en frukträtt tillsammans. Det låter som en underbar idé. Jag längtar tills jag får smaka våra skapelser. Lektion 12. Reseäventyr. Din resa låter fantastisk. Jag började i London. Det är en fantastisk stad att börja dina resor. Vad uppskattade du mest? Jag älskar att utforska de historiska platserna, särskilt Toen i London. Historien där är fascinerande. Såg du kronjuvelerna? Ja. De var hisnande. Efter London reste jag genom Paris. Paris är en så romantisk stad. Har du besökt Eiffeltornet? Det gjorde jag. Att klättra upp till toppen var en oförglömlig upplevelse. Utsikten måste ha varit spektakulär. Det var det verkligen. Sedan fortsatte jag min resa till Rom. Åh, Rom. Maten måste ha varit otrolig. Det var utsökt. Jag åt den bästa pastan i mitt liv. Jag kan bara föreställa mig. Har du besökt Colosseum? Absolut. Att stå där inne kändes som att resa tillbaka i tiden. Det är en av mina drömmar. Har du tagit några turer? Ja, jag följde med på en guidad tur, vilket gjorde historien levande. De där turerna ger ofta så intressanta insikter. Efter dem åkte jag till Barcelona. Barcelona är pulserande. Såg du Gaudís arkitektur? Ja. Sagrada Familia var hisnande. Det är ett så unikt mästerverk. Har du provat några lokala rätter? Jag njöt av tapas varje kväll. De var utsökta. Tapas är det perfekta sättet att uppleva olika smaker. Varje stad erbjöd något unikt, vilket gjorde resan oförglömlig. Det låter som ett fullspäckat äventyr. Jag skulle gärna vilja höra mer om dina resor. Jag har massor av historier. Kanske kan vi planera en reseserie tillsammans. Det låter som en fantastisk idé. Att dela våra erfarenheter kan inspirera andra. Lektion 13. Balans mellan natur och fitness. Jag tycker om att spendera tid i naturen. Det är så uppfriskande. Det är trevligt. Jag tycker om att gå till gymmet och träna. Gymmet är toppen, men känner du någonsin behovet av att vara utomhus? Absolut. Jag försöker balansera båda. Naturen föryngrar. Jag tycker att det förbättrar mitt humör avsevärt att vara utomhus. Jag håller med. Det är något rogivande med frisk luft och solsken. Vilka utomhusaktiviteter tycker du om? Jag älskar att vandra.
Det kombinerar motion med vacker natur. Vandring är fantastiskt. Har du utforskat några lokala leder? Ja, jag upptäckte en fantastisk stig förra helgen. Utsikten var fantastisk. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna vilja vara med dig nästa gång. Det borde du. Det är ett fantastiskt sätt att få kontakt med naturen. Jag tycker också om att cykla i parken. Det är roligt träningspass. Cykling är spännande. Dessutom kan du täcka mer terräng. Precis. Jag tar ofta min cykel längs floden. Det låter härligt. Floden måste bidra till landskapet. Det gör det. Jag älskar att titta på ankorna som simmar förbi medan jag rider. Så charmigt. Naturen har ett sätt att göra träningen rolig. Föredrar du träning inomhus eller utomhus mer? Jag föredrar att träna utomhus när vädret är fint. Samma här. Det är något uppfriskande med att träna utomhus. Dessutom kan det vara ett bra sätt att träffa nya människor. Jag har träffat många andra träningsentusiaster ute på lederna. Det är underbart. Det skapar en känsla av gemenskap. Kanske borde vi ordna en gruppvandring snart. Det är en utmärkt idé. Det skulle vara kul att dela med sig av erfarenheten. Låt oss planera det. Natur och träning i kombination är den perfekta duon.